Ordet digital tvilling, ja, det är väl inget som någon kan ha missat. Men vad är en digital tvilling för någonting? Jo, det är klart, det är ju en visuell kopia av verkligheten som är realistisk. Men det är även den data som finns kopplat till den digitala tvillingen. Och för att det ska bli en riktig digital tvilling så måste man även koppla in det som händer, alltså realtidsinformation i den digitala tvillingen. I framtiden kanske vi även kan låta den digitala tvillingen ta egna beslut utifrån den informationen som finns. Men där är vi inte riktigt idag. I det här första avsnittet ska vi se vad en digital tvilling är för någonting och hur vi använder den i stadens planering. En digital tvilling av en stad skulle kunna sägas vara en digital karta i 3 dimensioner, fast mycket smartare och med en ofantlig mängd information knuten till sig. Den kan hantera både tid och rum och berätta för oss hur staden mår och vad som sker just nu utifrån realtidsdata från stadens många sensorer. Den kan berätta om stadens historia, dess nutid och till viss del även dess framtid genom analyser och scenarion. Den kan till och med låta oss uppleva staden som en virtuell värld utan att vi faktiskt behöver vara på plats i verkligheten. Den digitala tvillingen kan på sätt och vis bli ett nav för staden och dess information till nytta för stadens alla verksamheter. Dan Folkesson jobbar som digitaliseringschef på Intraservice här i Göteborgs stad. Jag tycker Virtuella Göteborg, eller våran tvilling, är ett otroligt bra exempel på tillämpad digitalisering och hur vi kan ta kraft i flera delar i det. Om vi börjar med vår strategiska data och geodata som är grunden till detta, hur vi samlar in den, hur vi via automatiserade processer och i slutändan visualiseringen skapar ett oerhört starkt verktyg som vi kan använda på så många olika sätt. Vi kan använda det internt för vår egen verksamhetsutveckling och där ser jag liksom att stora delar av stadens förvaltningar och bolag har nytta av detta på olika sätt. I stadsbyggnad, i att titta på flöden kring människor och så vidare. Så att jag tror att det är ett strategiskt och starkt verktyg för stadens digitala utveckling, eller hela utveckling. Ser också hur vi kan nyttja detta i dialogen med de prioriterade målgrupper vi är till för. Visualisering gör att det blir enkelt att ha dialog med våra medborgare, stärka demokratin. Till besökare som skulle kunna uppleva Göteborg på distans. Och inte minst till näringslivet som skulle kunna använda Virtuella Göteborg att testa och innovera och skapa nya smarta tjänster och lösningar för göteborgarna. En stad kan liknas vid en organism. En komplex struktur där en stor mängd parametrar samverkar. Platser, människor, flöden och funktioner. Denna struktur måste vara robust och kunna hantera de allt mer komplexa utmaningar den ställs inför. Tillsammans ger det behov av nya sätt att planera, där man ser staden som en helhet och inte ett antal delar. Där arkitekter, ingenjörer, trafikplanerare och miljövetare tillsammans planerar den framtida staden i en och samma modell. Så att man ser att allt fungerar ihop. Inom tillverkningsindustrin har man arbetat på det här viset i många år med hjälp av digitala tvillingar. Men går det att göra på samma sätt med en stad? Henrik Hantet, jag är stadsbyggnadsdirektör i Göteborgs stad. Hur kan vi använda det här då? Ja, men tittar man på våra grundprocesser vi har, som till exempel att hantera en ansökan om planbesked. Så då är det alltså en byggare som vill bygga någonting. Man ansöker om att få ett planbesked så vi ska säga om man ska få påbörja en detaljplan eller inte. Och i de skedena så ska vi göra avvägningar, bedöma volymer, vi ska bedöma den typen av användning på platsen. Och redan där i så tidigt läge kan det vara bra att använda en digital tvilling för att kunna göra de här avvägningarna, för att kunna titta på platsen på ett helt annat sätt, för att kunna gå in i miljön och föreställa sig vart man är. När vi är inne i detaljplaneringsprocessen sen så är det också otroligt bra att använda sig av den digitala tvillingen. För där planerar vi ofta staden. Vi ritar ju inte husen med planerna, men däremot så ger vi ju förutsättningar för byggnader, förutsättningar för rumsbildningar som torg och parker. Och då måste man kunna föreställa sig hur det blir. Och oftast har vi byggt modeller traditionellt som man har fått titta på, som man har haft framför bordet. Men här kan vi faktiskt gå in i modellerna på ett helt annat sätt genom att gå in i den digitala tvillingen. Se på hur de
nya byggnaderna kommer se på hur de här volymerna kommer att te sig och hur de kommer upplevas, hur gaturummen kommer upplevas, hur höga hus bedöms bli när man hamnar nere på markplan då. Hur det ser ut på ögonhöjd helt enkelt då. Och vi kan också använda det här för boende, besökare och näringsliv. Och de som har synpunkter på planerna, de kan också på ett helt annat sätt få en föreställning om hur det nya kommer att se ut. Och det här är också någonting vi har använt faktiskt då i samråd där vi har sett att vi faktiskt får färre negativa synpunkter. Man har faktiskt satt sig in hur det väl kommer bli. Faktiskt här då. Man har fått en mycket bättre uppfattning av det som sakägare då, genom att vi har använt den digitala tvillingen. Jag heter Birgitta Löv. Jag är arkitekt och processledare på strategiska avdelningen på Stadsbyggnadskontoret. Vi har till exempel jobbat med en riktlinje som vi kallar stadens silhuett, som handlar om att ha något att hålla i när vi ska bedöma om och var och på vilket sätt man kan bygga i staden, inte minst höga hus. Göteborg har ju en väldigt stark topografi. Det märker ju alla som cyklar inte minst. Och det här innebär naturligtvis att byggnaders placering är väldigt avgörande. På 40-50-talet byggde man mycket på höjderna i Göteborg. Och vad händer nu när vi tillför nya byggnader i de här sammanhangen? Vi har en historisk stadskärna att ta hand om och värna på olika sätt. Då blir stadens digitala tvilling ett utomordentligt redskap. Och vi märkte det i arbetet med stadens silhuett och inte minst i hur man kan använda den här riktlinjen då för att pröva de här frågorna. Jag heter Ann-Louise Ekestubbe. Jag jobbar som Enterprise-arkitekt med fokus på information som det kallas för på Göteborgs stad. Vi jobbar ju alltså inom någonting som vi kallar för multidisciplinär samhällsplanering. Det är oerhört komplext och det innebär att vi måste ha kontroll på våra informationsflöden hela vägen. Vi har i en kommun en fantastisk massa myndigheter att förhålla oss till hur vi hanterar vår information och vilka lagar som gäller. Det här är svårt att hålla reda på, men genom att använda den virtuella tvillingen så kan vi få en fysisk miljö att förhålla oss till. Och det är väldigt, väldigt bra att kunna visualisera dataarkitektur med hjälp av riktig arkitektur. Vi kopplar på analyser utav flöden, av trafik, av personer, av vatten eller vad som mot vår fysiska miljö. Och då får vi nytta utav den datan. Det är då vi kan prata om data som strategisk resurs, när vi har kontroll över vår data. Är du intresserad av hur en digital tvilling kan användas inom lärandet om staden och dess utmaningar? Kolla in vårt nästa avsnitt i vår serie om digitala tvillingar.